jag svarar inte. De får, eller mejla mig istället. Ja, så att Jossan ringde då och frågade, eller mejl kollade. Ja, jag skickade på frågan på om man kunde flyga privatjet hem. Och nu ringer de mig. Jag tänkte att de skulle mejla. Bara för att vi inte vill sitta bredvid någon på planet hem. Ja. Men då, eftersom jag inte svarade, då borde de skicka sms eller mejla. Att hon social stampa. Mm. Ja, så att vi ska då boka ett privatjet hem. Mm, jag smsar. Alltså varför känns det som att jag exakt samma kläder jag har nu hade jag lite i typ råd och så också. Men jag är sån. Jag har samma kläder. God morgon hörni, välkommen tillbaka till en ny vlogg från Marbella. Idag så är det då första dagen. Vi kom hit igår. Så om ni inte sett förra vloggen så kolla på den. Alltså jag ser för jävlig ut men... Om ni undrar varför jag typ har lite smink på mig nu är det inte för att jag är så psykopat och sminkar mig när jag ska ligga vid poolen egentligen. Men när jag filmar, det är inte så att jag bryr mig om hur jag ser ut. Men jag klarar inte av att kolla på mig själv när jag ska redigera om jag ser för jävlig ut. Jag somnade så fucking skönt igår. Somnade lite på typ så 2 sekunder för jag, det var, åh jag, fy fan skönt det var. Jossan gick då och spydde jävulst mycket igår. Jag fattar inte varför för att det blir mindre full än vad jag blir. Och jag var inte ens full. Eller lite kanske såhär. Så jag fattar. Det var inte för att du var liksom full. Du spydde. Nej, jag faktiskt inte varför. Jag började må så illa. Mm. Bara. Och det var liksom inte så heller. Annars brukar du också typ gå över efter spydde någon gång. Ja, så weird. Ja, det var jätteweird faktiskt. För jag var inte så här. Nej. Nu har vi i alla fall precis käkat frukost. Klockan är 9:50. Och det är så, alltså det är så fucking skönt för att alltså det var lite typ så här 3 pers i frukost, eller nej, 5 kanske. Vid frukosten. Och fy fan vad skönt det var. Och nu när vi kollar poolen, alltså inte en människa har lagt sig i poolen än. I Rhodos, vad fan jag går tillbaka till Rhodos hela tiden. Då var, alltså vi var ju tvungna att springa upp så jävla fort och ta solstolar för att alla gick upp och baxade. Det är lugnt, jag känner mig inte stressad. Det gjorde jag alltid på morgonen i Rhodos. Men frukosten var bra. De hade typ allting. Jag tog typ så här pannkakor, bröd, de hade dock ingen ost. Till bröden. Det var ju så schysst. Kaffemaskin med så här latte, tog latte och så hittade jag sån här drickyoghurt. För att, alltså, jag tar Lamotrigin som är sån här 200 mg tabletter. De är så, alltså, de är så äckligt jävla jobbiga att svälja. Jag tyckte typ inte det innan, men nu har det blivit så här, jag tror bara för det blir en grej. Jag typ lyckas typ aldrig få ner det. Jag bara, så att jag måste alltid ta mig typ så här drickyoghurt eller någonting. Så att jag blev aslycklig när man hade det. Kan inte ni, om det är en annan sätt att Lamotrigin, de här stora tabletterna, kanske finns ännu större. Jag vet inte. Har ni också svårt att fucking svälja ner den? För att jag, alltså, det känns asjobbigt varje jävla morgon. För att det är inte sånt som bara glider ner, utan man måste ju anstränga sig och svälja ner den. Skitjobbigt. Nu ska jag i alla fall, du har bytt om eller? Ja. Jag ska ta och byta om till bikini och så drar vi ner till poolen. Ska man smörja in? Vänta, ah, fan. Jag smörjer in mig så jävla mycket i Rhodos. Och nu är det ändå inte lika stark sol, tänker jag. Va? Oh my god, vad chockad jag blev. Jag kollade, jag var inne på Stockholm. Jag bara, ett UV-index blåst och 14 grader. Jag bara, vad i helvete? Här, 27 grader idag. Jag är fan astaggad nu för att jag fan förra i Rhodos. Fucking Rhodos bitch. Då hade jag samma jävla bikini typ hela tiden för att jag tog med mig, men det var typ en sak jag gillade. Så nu har jag med massa nya bikinis, så nu är jag skittaggad på vilken bikini jag ska ta idag då. Här ska vi se för fan. Vad ska man ha idag? Alltså den här är så äckligt jävla fin, men det är typ ingen bikini. Den här då. Den är inte från Shein. Eller den här då. Eller den här då. Jag tog den här bikinin. Yay, jag hoppar dock att den är... Eller okej, så illa är det kanske inte. En kul sak med den här bikini, eller inte kul, kul, men ja, okej. Okay. Jag beställde den här och så testade jag den och jag bara, fuck, den här var fan för liten. Och jag tog den storleken jag alltid brukar. Så då tänkte jag så här, eller annars hade jag tänkt, okej, okay, men jag sparade den. Men, vet du vad jag gjorde? Jag beställde en likadan i större storlek. För att det är så man får göra, man ska inte liksom gå ner i vikt så att man får på sig kläderna. För jag har alltid varit sån att, men det här är byxorna sparar jag tills jag går ner i vikt. Men det ska inte hända, så... Nej, den är low-key typ fortfarande lite liten. Gud vad jag är långsam, förlåt Jossan, jag är klar nu. Någonting jag såg när vi satt och åt frukost var att stolarna verkar ju för fan sitta ihop. De är liksom 2 och 2 och så sitter de ihop. Vilket kan bli ett problem för att jag ska alltid ligga i solen, Jossan ska ligga i skuggan. Men det var ju bara de stolarna, de som det fanns andra bakom som var... Nej men det gjorde, alltså, gjorde du det? Jag ska bara packa min väska och så ska jag ta med en bok. Och så drar vi, förlåt, gud vad jag är långsam, fuck. Yeah. Skönt. Alltså någonting som är så jävla nice är att vårat rum ligger liksom första våningen och skitna, alltså typ jättenära, alltså här, aj jävla, nice, då ska vi se vart stolarna är som Jossan säger, inte sitter ihop. Ah, där! De sitter ihop. Ja men, de är i solen. Ja.
Klockan är 12:30 och jag har bara gått upp till rummet en snabbis för att jag ska kissa, hämta vatten till Jossan och hämta typ en cola till mig. Och för att jag vill byta bikini, alltså den här var asjobbig att ha på sig. Tur att man har många alternativ. Sen så kommer jag lämna kameran här för att jag måste ladda. Och jag blir typ stressad av att ha den i solen hela jävla tiden. So, see you later. Nu är mitt hår katastrof. Men 4 timmar senare så är vi på rummet igen. Klockan är 4. Och när vi låg där att det kändes, alltså jag tänkte, jag kommer inte bränna mig. För alltså, jag tänkte så, jag bara smörjde inte in mig för att det gick så bra i Rodos. Jag har typ bränt mina ben, jag hatar mitt liv just nu för att... Men då ser inte så jävla brända ut kameran. Ja, så att nu var det inte så kul längre. Men jag hoppas att det är... Kan du inte få lite färg i ansiktet också? Vad fan händer med det? Jag hoppas att det lägger sig snabbt ändå. Nu ska jag i alla fall gå duscha, byta om och så ska vi... Vad ska vi göra? Alltså, antingen en drink, supermarket eller... Supermarket och sen drink. Vi ska hitta supermarketen, liten drink. Alltså jag är så fucking sugen på mojito igen alltså. Den är så äcklig jävla god. Ja, nu ska jag duscha. Yay. Finns det någon vlogg där jag inte dricker en Red Bull? Nej. För första gången nu så är det då något annat än min fucking kjol. Ett par shorts. Och ett linne. Och sen ska jag ha mina svarta Vans skor också. Nu ska vi dra och se om vi hittar supermarketen. Det är ju lite ont om Red Bull va? Så man måste ju fylla på lagret lite. Vi frågade i receptionen igår hur lång tid det skulle ta att typ gå. Och de sa typ att det skulle ta 5 minuter att gå. Och vi går så jävla fort så det lär väl ta typ 2 minuter. Då är frågan, vart tar vi alkoholen va? Där borta. Found it. What the fuck? Den var fan ännu billigare. Så, vi har inget annat val än att köpa en 3-pack. Jag tror det är 6-pack. Va? Oj jävlar. Alltså det är billigaste. Okej, så att det värst tänkbara har precis hänt. De har ingen fucking Red Bull. Vilken jävla fucking affär har inte Red Bull? Det är så till och med såhär små kioskar brukar ha Red Bull. Den här... Så att nu har jag typ panik. Men det är lugnt, jag har en Red Bull tills imorgon. Och sen imorgon skulle det vara typ ganska molnigt. Så att då tänkte vi att då kan vi åka till shoppingcenter. Och där lär man väl i alla fall ha en fucking Red Bull. I alla fall, nu ska vi se vad vi har köpt. En 7-Up, utblandning. En kava. Och den här kostade literally, alltså typ 50 spänn. 45, jag vet inte fan. Vad i helvete. Om ni såg förra bloggen, det var såhär, då beställde vi upp en flaska till rummet. Som kostade 22. Vi bara, alltså fy fan vad billigt, det fan är sjukt, måste bli något fel. 22, den här kostade liksom 3. Så att nu blev då den igår väldigt dyr, plötsligt. Sen har vi en vodka. Det går ju alltid hem. Alltså det är såhär, ja men jag vet inte, det är väl lite Jossan är väl också som är lite såhär, alltså grej, jag får panik när jag inte har alkohol. Typ om man tar en drink och sen vet att gå upp till rummet och inte har någon alkohol typ. Alltså jag säger, jag måste bara alltid ha någonting som man vet att man har. Och jag vet att det är inget friskt beteende. Man måste alltid ha alkohol. Nej, never mind, jag tar tillbaka. Det är så fint väder idag. Jag var inte. Sen så köpte vi vatten. Den här såg så jävla gulliga och roliga ut. Så. Och det sista, en Snickers och en Kindergrej. De hade typ lite typ inga jävla... Eller hur fan så? Det var så utspritt, bara lite random ställen. Så det är ja, jättebra. Det var det. Nu så blir det då en liten drink, va? Jag tänker att man ska ta och slänga på sig lite makeup så att man inte ser fucking döende ut. Ja. Alltså jag ser fan ut som fucking Lilla My eller något. Okej, det där var typ den snabbaste och mest slarviga sminkningen jag har gjort. Så att nu ser jag typ fan mig ännu mer för jävlig ut. Jag bytte tröja förresten för att jag hade typ fan lite bränt mig typ lite här också. Så vad säger du? En drink nu, är du redo? Ja, för fan alltså. Yes! Kom igen och dricka med dig. Vi tog gin och tonic. Då så har vi druckit upp och har en liten småbrusning. Nu ska vi då ta en liten promenad och se om vi hittar någon rolig restaurang att käka på. Om vi känner för det så stannar vi bara på en bar eller någonting. Ta en till drink. Vad är du sugen på? Jag kommer att sugen på det mesta. Något särskilt du sugen på? Nej. Eller så varför hamburgerpomm? Alltså det går ju typ alltid hem. Alltså vi insåg nu att här... ligger supermarketen vi var på och vi gick ut, alltså riktigt precis här. Det tog liksom en minut att gå den här vägen och vi gick liksom en jävla omväg typ 100 fucking kilometer i 50 grader så att ja men då vet vi där va, vi hade bara kunnat gå hit. Om man har tur så kanske man hittar någon liten kiosk på vägen som kanske säljer lite Red Bull. Det är inte skadat. Oj, men gud. Aj, hur gick det? Gråter du? Alltså,
gjorde. Jag tror aldrig jag har ramlat så mycket. Du vet, sedan man var liten. Gud, vilken panik. Oj. Jag har fått några så här coola skrubbsår eller något. Hur det blev det? Shit happens. Alltså, det enda jag tänkte på. Kameran, nej! Men hjälp, du får ramla ut liksom bilarna. What the fuck? Shit, oj. Det är okej. Jag är typ inte okej. Jag blir livrädd. Oh my god. Sprack kameran. Nej. Men den är lite sned, micken. Det viktigaste av allt var ju att kameran klarade sig. Den verkar klara sig. Så nu är jag asglad. Ta ett blad eller något. Har papper? Men alltså, vad fuck jag? Vad fan är oxen? Du vet, de här är fucking glittriga också. Har på honom tuba? Ja! Gud vad nöjd jag blev. Kolla! Nej, vad fina! Nu ska vi sätta på det och så kommer det bli bra. Fint! Ja! Vi undrar varför alla tittar på oss. Nu tittar vi. Ja, där får vägen slut. Men kan vi inte ha så peka någonstans då? Då kan vi ta en gångväg som sen bara tar slut. Vi trodde ju verkligen att folk tutade för bara, men äckliga jävla gubbar. Jävla liksom. Och sen bara, de var ju bara snälla mot oss och bara, hallå, ni kan inte gå dit. Ja. Varför, va? Men alltså, va? Nu är vi ändå på väg åt rätt håll, varför tutar folk? I'm fucking confused, bro. Vi är på väg ner mot, och går mot stranden, för att här finns det massa restauranger på vägen. Vi hittade något ställe här, alltså asmysigt vid stranden. Och så har vi beställt in två, vad heter de? Daiquiri, vanliga. Vi kollar menyn och de hade typ ingenting vegetariskt. Så att vi tänker att vi tar en drink, sen går vi vidare. För att det låg typ flera här vid stranden. Frågan är kvart i sju. Jag är fan hungrig. Asmysigt där, asfint. Vi fick ju förestå att vi skulle gå och promenera i sanden. Men det var inte jävla roligt va? Så att vi möter precis på några tjejer så de bara, men det är hon. Jag bara, hej. Och så börjar vi snacka om så här image. Du har ingen image. Så att jag försöker övertänka. Jag är konstig, jag vet inte ens vad jag är själv. Men jag tycker att du ska försöka övertänka om fucking septum piercing. Men jag har inte del på det. Jag vill börja med en sidan. Och så har jag tagit ut min, jag har ut här den bara för att. Just det, gud du har inte sett. Jag ska sätta in den sen. Men kan inte ni kommentera eller bara gilla den här videon. Hallå, kan vi göra så här, om den här videon får 2000 likes så gör du en septum. Ja, okej. Ja, så gillar videon så kommer Josef göra en septum fucking piercing för att det hade varit så fucking snyggt för att det gör typ hela jävla skiten. Ska vi kolla? Det ser ju lite dött ut. Oj, jag har det på olika språk, kan jag på engelska. Hittar stället med minst människor. Kameran överallt annars, men det är bra, då passar vi in. Jag tror att det är bara så spansk. Men vi ska ta en vegetarisk paella. Vi har beställt bubbel. Det är så jävla kul för de kommer med flaskan och bara häller upp lite bara. Man ska smaka typ. Det är så här, jag bryr mig inte. Jag bryr mig bara om procenten. Vi har fått in bröd och så beställer vi, vad heter det? Paella. Spansk grej, sak. Jag måste gå och kissa om jag orkar fan. Alltså det är så jävla jobbigt att kissa. Oj. Nu kommer det människor. Ja, idag så var det jag som fucking spilla ut mitt glas. Vi kör bara annan. Ja. Ja. Får man påfyllning eller? Here we go. Då hade du trycka lite i alla fall. Eller? Ja. Brödet var ju jävligt gott i alla fall. Ja, det var man mätt när jag ska. Oj då, är den här också varm? Au! Det var det. Oj, oj. Del. Sorry. Oj, shit. Thank you. Ahora. Ahora la vida aquí. Shit happens. Cute. Oj. Oj, jävlar vad immigt det blev det. Såg du när jag var på att välta ut mitt glas igen? Ja, jag såg det. Oj, shit. Gud vad högt jag skrek förut. Ja, det gjorde du faktiskt. Då ska vi smaka. Gud vad gott. Var det varmt? Ja. Ja. Jag blev lite. Det är så jävla gott. Fy fan vad hungrig jag var. Ja. Fan, imorgon får vi ta och käka lunch i poolbaren. Ja. Vi ska gå och kolla på supermarketen ifall de har motherfucking Red Bull. Det är ju så lite fint va? Oh my god, vad lycklig jag är. Mm, fuck. Du måste ha med väl?
Nej, mer. Nej. Jo. Ja. Nej, men jag ska inte röka vid, så jag ska inte ha vid. Varför snackar jag om vid? Äpple, jag såg någon som hade den rätt så god. Taxi. Japp. Yep. What the fuck? Det är ditt glas. Alltså... Det var ditt glas också, va? Du... Fuck. Du kommer att behöva betala 1000 spänn för det här. Nej, vi lägger det bara, vi slänger det bara så kommer de inte ens se det. Jag skojar det. De kommer... Inse, fan, jag har tagit med mig en massa cigg. Som regel inte finns någonstans att köpa. Spårar du på den eller? Jaha, biljetten, nej. Vi är tillbaka på hotellrummet. Och som tur var så hittade vi en fucking supermarket. Och gissa vad de hade? Red Bull! Red Bull, så jag köpte 4 stycken. Nice. Klarade jag mig 2 dagar. Sen så köpte vi en tändare. För att vi var, nu när vi var på 2 restauranger. Vi bara ta en cigg som bara... Jag måste tappa tänderna när jag ramlade. För att den är borta, så det köper vi en ny. Och sen, alltså det här. This motherfuckers. Detta. De här. Kinder country grejer. Alltså, de här finns det på jättefå ställen. Typ såhär, någon mack har jag typ hittat det i Sverige. Det finns ju, men de är fan sällsynta. De är så fucked up goda. Alltså jag älskar dem, så att vi köpte 6 stycken. Vet inte vad de kostade, men de... Ja, och lägg in dem i kylen. Nice. Och det sista, en du köpte en Bounty. Alltså jag har typ aldrig smakat den här. Va? Jag har bara fått för mig att inte gilla för att det är kokosnöt eller någonting. Ja. Och sen en Kinder vit grej. Så att nu så tänkte vi ta lite bubbel då. Men vi... Hur jävla många glas... Alltså det här går inget bra för oss. Ska vi typ bara slänga det? Vi tar med din papperskorg och lägger ute. Någonstans ute så kommer de inte märka det. Nej, du lägger där. Fast det står ju faktiskt ingenstans att man får inte ta sönder glasen. Nej. How was I supposed to know? En kaffekrona. Ja, typ. Säger vi. Nu så sitter vi och spelar Uno. Och dricker vår sista bubbel. Och ska bara spela Uno. Och sen så ska vi kolla på The Conjuring 3. Kommer det komma 4 också? Det kommer vara typ. Ah, nice. Undrar vi kan kolla på serien nu utan att du kommer bara. Kan du stänga av? Det är så högt, jag mår illa. Men vad fan, jag mår inte illa nu. Nej, förlåt mig. Den var nära. Jag tänkte ta och avsluta den här vloggen nu. Tänk så jätte... Fuck, jag hatar mig själv. Fuck alltihopa. Jag tänkte ta och avsluta den här vloggen nu. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Vi syns i nästa. Det kommer komma till vlogg, hoppas. Men alltså, Jose, jag hatar mig själv så jävla mycket. Det var i alla fall allting för den här vloggen. Vi syns i nästa video. Tack för att ni har kollat. Love you so much. Bye. Bye bye.